I den här genomgången så ska vi göra uppgiften. Seglet har formen av en rätvinklig triangel. Det här är en rätvinklig triangel. Vi ser det att eftersom vi har en vinkel här som är 90 grader. Hur stor area har seglet? Och arean på en triangel räknar vi ut genom att ta basen gånger höjden. Dividerat med 2. Och vi har ju i formelbladet detta, hur vi räknar ut arean på en triangel. Det har vi här och hur en triangel kan se ut. Sen så kommer vi att utnyttja Pythagoras sats här också, för vi har ju en rätvinklig triangel. Så jag hänvisar till formelbladet där. Och då ser vi ju att vi har 4,8 och 6 meter där. Den här sidan vet vi inte. Det vill säga att Pythagoras sats säger att vi har x upphöjt till 2 plus 4,8 upphöjt till 2 som är lika med 6 upphöjt till 2. Har du glömt det här med Pythagoras sats, då går du in på dallesmatte.se och kollar genomgång på detta. Och då börjar vi med 4,8 och det ska vi ha upphöjt till 2. Och det är x plus, nu så får jag det vill ha det i decimalform istället. Det är bättre. Och då får vi det till 23,04. Är lika med 6 upp till 2. Det är 6 gånger 6. Det vill säga det är ju 36. Och nu så vill jag enbart ta x upp till 2 kvar på vänster sida om likhetstecknet. Så då tar vi minus 23,04 på båda sidorna. Och då har jag att x upp till 2 är lika med plus minus roten ur minustecknet sätter jag inom parentes. För det är ju en sträcka vi har här. Det vill säga en sträcka kan aldrig vara negativ. Och så tar vi 36 minus 23,04. Och det är lika med 12,96. Och förlåt, vi ska inte ha, nu tar vi roten ur. Och då ska vi inte ha någon tvåa där, utan då ska vi ta det som vi har det. Och så tar vi roten ur och det är då lika med att x är lika med 3,6. Det vill säga nu är den här sträckan här 3,6. Och nu kan vi utnyttja vår formel vi hade från början. Det vill säga arean är lika med basen som är 3,6 gånger höjden. Det fick vi i uppgiften, det är 4,8 dividerat med 2. 3,6 gånger 4,8 dividerat med 2 är lika med, arean är då lika med 8,64 kvadratmeter får vi den till. Så 8,6 när vi avrundar det till. 8,6 kvadratmeter.